på kropp. Stenhård, schysst tackling från Andersén. Läser spelar bra. Där måste ju såklart läskarna upp med huvudet. Petan, också hårt arbete Brännström. Tacklingen från Tyrväinen drar ner applåder. Det är Karlström som får den proppen. Johanny Tyrväinen, han har tagit fasta på hur man blir publikfavorit i Luleå. Som upp och klättrar på Bergman. När Bergman står upp. Det ser ut som att det skulle vara en brottningsmatch. Pansare där Joakim Thelin finns. Och samtidigt som Isak Pansare får sig en liten lufttur mot Albert Johansson. För Patrik Karlsson. Sen tuff tackling. Där Erlen Lesund går upp och sätter en riktig propp på Ryan Lash. Norrmannen Erlen Lesund. Precis vid Frölunda båset kom tryckaren från Lesund. Den är Mustonen förbi Linus Johansson. 15 sekunder kvar. Viksten. Sekunder kvar och så Lennström som får en offensiv tackling från Nils Gustafsson. Och Serge tackling! Oj, det bara sjunger i sargen! Den Johanne Tyrväinen visar att det inte var brorsan som har temperament. Tyrväinen. Skickar ner henne djupt. Luleå mitt in i ett byte. Tyrväinen går själv och sätter en ledig smäll. Och den här sargen kommer att kolla till sen. Och då vaknar delfinen till liv. Snälla Emil Johansson, lämna och kolla upp och se om Johanne Tyrväinen är inne på isen nästa gång.